Idag så ska vi mäta karp och jag ska mäta karp för första gången, aldrig testat tidigare. Och till min hjälp så har jag riktigt grymma guider. Vi har nämligen Birger Holmqvist och Joakim Grötis Lind, två av Sveriges kanske absolut duktigaste karpfiskare. Så jag är i väldigt goda händer. Och vill du, precis som jag, börja testa med karpfisket så är detta verkligen en film för dig. Vi kommer gå igenom allt du behöver tänka på för att börja mäta karp som nybörjare. Så det här vill du inte missa. Haka på nu. Då har vi precis bytt vatten här. Nu ska vi testa ett vatten som förhoppningsvis är lite lättare. Jag trodde att vi skulle vara lätt i den förra sjön vi fiskade, men det visade sig. Vi fick ju fisk, men det var inte mer heller. Här är ganska gott och mindre fisk. Förhoppningsvis kan vi få en del fisk mellan 5-8 kilo eller någonting sånt. Jag har varit ner och mäskat lite innan och... just vad gäller karpfisk, alltså mäskning, det är ju en väldigt stor del av grejen. Man kan mäska med partiklar, man kan mäska med majs, man kan mäska med pellets, men 90%, alltså 95% av mitt fiske, jag tror det är samma för de flesta som fiskar mycket karp, att det är just med boilies. Det sållar ut mycket fisk, du får mestadels karp, en och annan suta, en och annan brax, men det är karp som tar det. Det är ganska hårda beten som inte alla småfiskar tar, möter sånt, ger sig inte på det liksom förrän det har legat och legat i vattnet ett dygn eller två och börjat mjukna lite. 20 mm, vi har lite blandat, vi har lite 16, vi har lite 12 också, men 20 mm är en ganska bra riktlinje om det finns lite annan fisk i vattnet. Detta fallet då så är det en blandning av MP1 och SL2, kör lite av varje. Ungefär 50-50. Vi kommer att kobra ut de här med kaströr. Det är fel så här kobra, det här är ju ett kaströr. Kobra, det är faktiskt ett märke på ett gammalt kaströr, så att det kanske ska nämnas. Det här heter Rangemaster. Men vi kallar det för kobring i alla fall. Och det är ett ganska effektivt sätt att få ut betorna. Man kan mäska med väldigt stor precision med det, men framförallt så tycker jag om att ha en ganska god spridning på betorna runt omkring. Har man lite bra spritt med boilies där ute så simmar fiskarna fram och tillbaka. Plocka upp lite här och lite där och rätt vad det är så är de krokade. Vi behöver inte lägga ut för jävla mycket nu, alltså lägga ut lite lagom och så hoppas vi på att få ett snabbt hugg och sen innan kvällen så kan vi dra på något kilo till på varje spö liksom. Men till att börja med så är det perfekt, bara lägga en 20-30 stycken runt varje spö och har vi lite flöjt så kan det mycket väl vara så att det kommer ett hugg inom någon timme här. Kaströr är ju definitivt att föredra om man ska köra på lite lagom avstånd. Säg någonstans mellan 50 upp till 80-90-100 meter. Vill man komma riktigt, riktigt långt, då är ju spoddning absolut att föredra. Spoddning eller spombning, och det är ju när man använder ett spö med en, vad ska man säga, en på en behållare som man fyller upp allting i och så kastar ut det. Det går ju att mäska extremt långt ut. Många gånger så behöver vi sällan det i Sverige. Alltså jag tycker själv, jag använder mig inte så här vansinnigt mycket av spoddning. Jag föredrar kaströret eller slangbälla då. Just när man kör slangbälla, då är det svårt att uppnå riktigt långa distanser. Det gör sig bäst. Här har vi lite hundar som städar marken också för oss. Det är jäkligt bra. Det går att skjuta hyfsat långt med en slangbälla, men det är betydligt lättare med kaströr. Däremot om man vill ha riktigt bra precision på nära håll så är ju en slangbälla överlägsen. Sen finns det också olika former av skop som man kan ha om man vill skyffla ut mycket beten, framförallt partiklar då, så är det väldigt effektivt till majs, tigernuts, pellets och såna här grejer. Så en skopa antingen fäst på ett litet kort handtag eller på ett långt hovskaft. Finns massa olika varianter, både med hål och utan hål och allting sånt. Och det är suveränt om man ska ut mycket beten på kort tid på relativt nära håll liksom. Så att... Men jag tror det brukar
Det brukar ofta sluta med när man börjar fiska karpen då att man vill fiska med boilies på något sätt. Alltså det ger ofta lite större fisk. Det gör livet lite enklare än att hålla på med partiklar. Det ska kokas, det ska blötläggas, det ska fixas och donas med det. Och många gånger så drar det mycket småfisk också. Så att jag tror att vill man göra livet lätt för sig så ska man prova med boilies framförallt. Det är så. Och välj en bra boilie. Se till att ha bra beten. Det smartaste egentligen i vattnet ni ska fiska är om ni känner någon som fiskar där. Ta reda på vad som fångar bra. Det är inte alltid samma innehåll i dem. Många gånger kan det göra väldigt stor skillnad när man använder ett bra bete, ett dåligt bete. Liksom. Det är inget snack om den saken. Så att... Ja, lyssna gärna med folk vad de använder, vad de får fisk på. Det brukar funka. Du, kolla här. Ja, det är någonting på, va? Det är det. Det ser ut som det är nog bara något litet, men någonting i fiskväg är det som har plockat upp betet i alla fall. Är det en mikrokarp? Ja, det är någonting överhuvudtaget. Ja, något tror jag faktiskt att det är. Det är nog något väldigt litet. Vi kan ju till och med en mat. Ja, något väldigt litet är det då. Ja. Vad är det? Är det en sutare? Ja, det är det. De blir jäkla sutarna. Eller ska hunden ta den? Hunden verkar förbaskat sugen. Olga, hon är lite sugen där, ja. Vill ta med hålen eller ska jag? Nej, bara sätta i den som är skitliten. Ja. Onan eller väck. Ja. Ja, så ja. Hör du? Olga, är den sutare? Gillar du sutare? Och den var svart. Ja, det är det. Ska jag inte det? Den var riktigt svart. Om det är med nu. De kommer inte flytta sig. Fy fasen. Jävlar vad slånig den var. Fan vad svart den var. Ja, svart och slånig. Den var inte så fågel. Den får simma hem igen. Ja. Det var inte mycket att hurra för det där. Ja, det var ju i alla fall någonting som hände. Någonting. Var inte det vi var här för. Nej. Jocke, du verkar väldigt besviken än så länge. Inte. Väldigt butter där du. Jag var inte karp för det här. Nej. Så är det med det här. Är du bitter? Nej, gud nej. Nej, det är bra det. Det ska man inte vara. Nej, man ska inte. Man vill inte ha oss utan när man fiskar karp. Nej, det vill man verkligen inte. Det är lite som att göra självmål i fotboll. Det är vad fan det heter. men ett självmål är också ett mål ju. Ja, jo, precis. Eller vi räknar, vi säger inte så. Så är Jävla jättegjus! Har du botten redan med wobbler? Jo då! Det är en karp! Den är fin, liten men naggande god. Ja. Det skålar vi för. Vi bryr oss inte om att väga den här nu, men vi är jävligt tydliga med att vi håller inte på att snacka om centimetrar när det gäller fisk. Det är vikt som räknas, ingenting annat. Och den här är det inte vikt som räknas så behöver det inte vägas heller. Det är, vad säger vi? 5 kilo? Ja, ish. Ja, den kan lika gärna... Ja, 4,2 eller 6,1 liksom. Ja, det är precis. Inte så kanon. Den är rätt fin i alla fall, i vilket fall som helst. Så att, en fisk i framtiden. En snygg fisk. Så att, Definitivt. Ja. Ja. Vi kastade om, det gick lite trögt under natten så vi... Ja. Vi la lite nya fräscha beten. Och ja. Ja. Då dök det upp en sån här. Så vi stoppar tillbaka den där så... Ska vi se om vi kan lyckas få någon till här innan det är slut.
Jockan har öst upp fiskarna här nu, de bara hoppar upp i famnen på han. Så att nu är det dags för ett omkast. Ja. Vad är det bra att tänka på när man ska kasta ut, Jocke? Nu får du berätta. Ja, det beror lite grann på... Ja, vad ska man säga? Så man kastar ut. Här är det väldigt grunt. Vi ser att det går lite fisk och bubblar ut och äter det vi har mest skatt. Så att, eftersom det är så grunt så vill jag inte landa rakt på dem liksom med full kraft, utan vill jag kasta förbi. Den fångar jag alltid linan lite grann innan sänker slår i vattenytan. Och sen kommer jag veva tillbaka och låta det falla ner på platsen när jag har fiskar som går att äta just nu. För att kastar vi rakt in med full kraft här så är det stor risk att vi strömmer dem på det här grunda vattnet. Så att... Det är inte helt osannolikt. Nej, det är ju inte... Max en meter ungefär där ja, ute. Så att smäller det här ner på 50 meters håll liksom de här sänket i full kraft så kommer det ju plaska ganska bra. Ja. Så då är det... Jag aktar mig lite för att vi ser ett snyggt kast här. Så att det borde gå att få iväg det här. Bra att tänka på att man drar upp bromsen också. Det här skulle jag säga. Borde väl kunna funka? Ja, men det borde kunna bli en fisk tycker jag. Bra knep här är ju faktiskt att man... Tänka på att dra åt bromsen. Ja, precis. Dra åt bromsen innan kastet. Ja, det gjorde jag faktiskt inte nu. Det är... Så jag kände att jag slirade lite i handen ja, faktiskt. Ja, ja. Men det är ingen fara. Men nylon är inte så jävla farligt. Gör man det med flätlina och ja. Riktigt tung sänka så är det jävligt otrevligt. Ja, då kan du ju skära in. Det, så det är lite nerver, annars brukar man ju göra det. Då ja. Känner man alltid innan man kastar liksom. Nu var det ju lite så här. Annars kan man säga generellt så heter allt normalt kappfiske. Ja. Nylon 038, 040, någonting sånt. Det ja. Funkar jättebra. Ja. Flätlina, det kan vara någonting man använder i väldigt extrema situationer, men det finns liksom ingen anledning, utan nylon är bra. Man fiskar ja. Med relativt små krokar, relativt lätta grejer och sånt. Alltså, man får ju lite stötigt. Ja, men du får ju, med det här så får man ju liksom lite töj i linan, liksom, så fisken går och dunkar liksom. Ja. Med huvudet så det håller, hjälper till att hålla krok. Vissa kanske undrar vad vi kör ju med nappalarm. Du har en indikator på linan, eller på som hänger på linan innanför larmet då, mellan larmet och rullen. Och detta är ju fall att en fisk skulle plocka upp betet nu och simma emot oss och då får vi ju... Vikten trycker ner linan så den går igenom larmet så vi får en indikation då. Så det är därför vi har de här, i det här fallet blåa indikatorerna. Man kör ju... Med lite broms på rullarna. Så man vill ju ha lite broms på. Så mycket som man kan ha utan att spöet flyger i. Mm. För det finns ingen anledning att fisken ska simma. Här är, verkar det inte vara någon fara. Det är platt botten och fiskar ute. Det verkar inte finnas speciellt mycket att gå fast i. Men det finns ju egentligen ingen anledning att låta fisken simma i onödan. Och det hjälper ju även till att hålla. Trycka in kroken lite extra. Liksom. För de krokar sig mot sänket direkt. Men... Mot bromsen så kommer det att trycka in kroken ännu längre liksom. Så det är ju ingen nackdel att ha... Det finns ingenting positivt med en lös broms helt enkelt. Det är ju så att alltså, jag menar, ju hårdare broms du har, ju mindre lina fisken får chansen att ta. Just det mindre chans. Ju större sannolikhet att du får upp fisken. För att annars, ja. Alltså, kör man en lös bait och linan sprutar ut. De kommer hitta träd, de kommer hitta den jävla skit. De vet ju vad som finns där ute. De vet var de ska simma. Så att, sätt bromsen så pass hårt så att ni ändå känner att ja, men spöet ska inte flyga i vattnet. Man behöver inte bete sig som jag, att man sätter fast det så att man får fånga spöet. Liksom, trammen och allt håller på att välta i vattnet. Men, det har man ju gjort. Det händer ganska ofta för att man drar åt bromsen för hårt. Men det ska inte vara en lös baitrunner som när man fiskar typ ål, gädda, gös eller någonting sånt. Utan karpen ska ha ett ordentligt jävla motstånd. Liksom. Ja, det finns ju ingen anledning. Du vill ju drilla in fisken och inte få den att simma till andra sidan när du lyfter spöet. Så att det är lika bra att börja direkt. Liksom. Det finns ingen anledning att vänta med det tills... Nej. Framförallt när man ligger och sover på natten. Det kan ju ta lite. Det här har vi lite slänt ner också. Liksom. Så det är ju... Det är spännande slänt. Ja, det regnade lite grann igår kväll. Så det var lite spännande att ta sig ner i natt. Det är alltid roligt. Alltid roligt att man ska halka ner. Det...
vad säger du Jocke? Kan man fiska karp precis när som helst året runt? Eller finns det några perioder på året som är bättre och tider på dygnet som är bättre än andra? Alltså jag skulle säga, vi kan väl fiska så länge det är öppet vatten. Men när det är kallt i vattnet så är det ju, metabolismen på fiskarna går ner så de behöver ju inte lika mycket föda. Så det blir ju svårare att fånga dem helt enkelt. Ja. Så när, jag ska säga, när det är under 10 grader då är det lurigt i vattnet. Ja, det är faktiskt bättre. Mm. Alltså, speciellt också om man ska börja med karpfiske sådär, så gör inte misstaget att bränna ut det. Att man börjar, att man är stekhet i mars när det är 4-5-6 grader i vattnet. Man börjar fiska som en galning, slänger ut massa beten som ändå ingen annan kommer att äta. Nej. Och sen när det är mitten av maj kommer när det faktiskt... börjar bli riktigt bra läge. Så är man, då är man så trött på det. Då är man slut, då är man trött på det. Man har blanka så det räcker. Ja. Nej, men alltså fiskar man någon gång i maj när det börjar på bli riktigt bra värme. Det blir varma dagar. Det blir längre dagar också, liksom du värmer upp vattnet. Så jag säger, från 14 grader, jag vill, skulle jag säga en trivseltemp, tror jag. 14 grader uppåt liksom blir det. Då är det bra liksom. Ja, men då är det bra. Men någonstans, om man nu ska vara lite rimlig, alltså beroende på var man bor i landet. Alltså här nere när vi har lite varmare väder så mitten, slutet på april till någon gång kanske mitten av oktober. Alltså det känns det liksom vettigt. Sen det är, kan man alltid tänja åt båda hållen liksom. Men... ja, och det är väl inte lika hårt som det var en gång i tiden när det var fan alltid kallt i april liksom. Ja. Det är det ju inte längre. Det kan ju vara 25 grader varmt i april känns det ju som. Absolut. Vädret ändrar sig liksom, känns det ju som. Klimatet har ändrat sig. Så att, men när det börjar på att bli riktigt varmt ute liksom, jag känner att ja, men det är lite försommarvarning liksom, då är det dags att börja köra på allvar. Så är det ju, absolut. Det kan vara väldigt bra. Det kan vara väldigt bra alltså. Bra. Det, ska jag säga att den bästa fisken är väl egentligen mitt tycke fram från maj, en bit in i juni och sen från någon gång i september, oktober. Ja. Hela september skulle jag säga. Ja, hela september. Det är, men, alltså, det är samma där liksom. Men alltså, innan det börjar på att bli riktigt frostnätter och sådär då. Ja. De vill äta upp sig på hösten och sådär. Det känns som att de tuggar i sig mycket mer. Jag tror också att de äter ju ännu mer på sommaren. Ja. Men det är att det finns mer naturlig föda. Men när vattentemperaturen börjar gå ner så är de fortfarande ganska aktiva och äter mycket. Behöver äta mycket. Absolut. Så de svarar väldigt bra på mäskning. Man kastar ut mycket mäsk. Jag tror att det är därför det blir så bra på hösten en period där. Sen ska man inte underskatta fisket juli och augusti heller. Alltså, fisket juli och augusti kan ofta vara jättebra. Jag tror det är, vi har fiskat lite för länge också, men lite mer kräsen. Att man vill ha just det där, för att det är skillnad på att fånga en fisk i mitten på juli och fånga en fisk på mitten först på oktober. Alltså, något så här. Det är så olika liksom. Alltså, färgerna, tjockleken, alltså allting kondition på fisken är ju bättre. Senare. Det är ju alltid roligare att få en fisk som är i riktigt fin kondition, så är det ju. Och så är det ju med allt. Det är ju liksom det, alltså jämföra, vi säger ta en gädda i juli, augusti eller ta en gädda i december, januari, februari. Liksom, det går inte att jämföra, det, oavsett vad det är för fisk så är det ofta i bättre kondition och finare i kallare vatten helt enkelt också. Ja. Sen är det ju viktigt här med tiderna också. Alltså, man kan ju fånga karp dygnet runt, men generellt sett får man säga att det är liksom från eftermiddag, alltså kväll, 6, 7, 8 på kvällen fram till 8, 9, 10 någonstans där på morgonen. Och ska man hårdra det så egentligen är det väl morgon- och förmiddagsfiske som är det absolut bästa, men av bekvämlighetsskäl så åker man ofta så lägger sig på kvällen redan liksom. Istället för att åka hemifrån 2 på natten och lägga ut grejerna vid 3:30. Absolut. Eller 3. Liksom det är... Men det funkar, har man nära till en sjö. Man vet aldrig. Om man är morgonpigg, alltså man kan köra morgonpass också. Starta vid 5-6-7 på morgonen, kasta ut grejerna, fiska några timmar liksom. Det ska inte underskattas det heller, men... Det finns ju ingen regel utan undantag heller. Generellt sett så är väl det effektivaste, alltså köra från 5-6 på kvällen fram till 10-11 dagen efter, någonstans där. Det är... Om man fiskar 16-18 timmar liksom. Ja, någonting sånt. Om man ska köra ett snabbpass. Ja, om man vill köra snabbpass, ja. Alltså. Annars så kanske fiskar 2 dygn också. Liksom. Man åker och sätter sig på fredag kväll efter jobbet och sen så fiskar man till söndag. Lunch som man kommer hem och kan hugga tag i lite hemmasysslor också innan helgen är slut.
typ lägga sig i soffan och dricka öl eller... Ja, det är ju viktigt hemarbete. Sånt kan det vara, vad som helst. Ja, precis. Sånt som måste göras. Ja. Nej, men det är... Nej, men det finns inga regler utan undantag, men... Och det kan vi själv... Jag tycker det kan vara lite olika mellan olika vatten också, men... Ja, absolut. Vissa sjöar kan vi fiska jättebra på kvällen och sådär. Och vissa tider på året kan de fiska bra ju... på olika tider, så det får man också liksom få en känsla för liksom det. Har man fiskat ett vatten lite grann så har man en ganska bra känsla för liksom när man när kommer hugget liksom. Jag har fiskat här när jag fiskat 10-20 nätter i den här sjön liksom de senaste 10 åren, då har man en ganska bra feeling för ja men det här vädret som vi har nu den här årstiden, så vet jag att ja men det kommer nappa på morgonen liksom där när solen börjar titta fram liksom, det börjar bli lite ljusare då till exempel, men alltså ut och kör. Det är väl det viktigaste att man fiskar liksom lägger tiden. Absolut. Absolut. Ja, det är, så är det ju. Det tar tid att komma in i det. Så är det bara liksom. Ja, det, men sen det... så brukar det, jag skulle säga, det blir lite proppen ur också. Även om det kan vara trögt. Men... Där, nu Jocke. Nu river det. Fan, till och med för kameramannen här. Fan, vad kul. Ja. Titta som händer. Ja, precis. Titta. Avrunda här. Titta här, gluggar lite. Och bara lugn och fin, du behöver inte stressa eller någonting. Åh, den är snygg! Det här är... kvalitetskarp. Absolut snyggaste fisk. Den här var en... Den här var en helt annan kondition. Så någonting. Ja. Tre snabba karpar på morgonkvisten. Ja, segt fiske, men helt plötsligt så bara lossnar allt. Ja. Det här var som sagt mitt första karpass och jag är mer än nöjd. Ja, det... Ni ska ha tusen tack för detta. Ja, det är lite ut från honom. Ja, det har varit jäkligt kul och lärorikt. Ja, vad grymt. Och jag hoppas ni också tycker det, ni som har tittat, ni som kanske vill börja... fiska karp, och som jag har förstått det så det här går att nörda in sig, va? Nej, det är en så här väldigt, väldigt normal hobby man gör några gånger om året och sen ser det nog liksom. Nej, men... Eller så freakar man ut totalt. Ja. Så nej, är det ju. Men tusen tack, och vi kommer säkert tillbaka med fler karpfilmer med både Jocke och Beje där vi kanske nördar ner oss lite mer. Vi tar film för film. Precis. Och det här var lite enkelt att... Ja. Ja. Det behöver inte vara så himla svårt och krångligt. Nej. Och tack för min första karp. Ja. Tack så mycket. Bra jobbat. Ha det bra, hörni.